Uppgift 12 är diagnos 1. Skriv sträckorna i storleksordning. Börja med den minsta. Så har vi 0,4 meter, 45 centimeter, 7 decimeter och sen 250 millimeter. Jag rör inte 250, men den här omvandlar jag allt till millimeter. Så har jag 0,4 multiplicerar med hur många till meter, 3, så har jag 1000. Alltså milli betyder tusendel, så det måste vara multiplicerar med 4 med 1000, så har jag 400 millimeter. Och centimeter betyder att jag ska multiplicera med 10, så 45 multiplicerar med 10 millimeter, så får jag 450 millimeter. Och sen 7 decimeter, det betyder att jag ska multiplicera med 100 decimeter, hundradel, men det här millimeter är tusendel. Så det är deci är tiondel, förlåt. Så millimeter, så har jag 700 millimeter. Vad skulle jag börja? Skulle med det minsta eller det kortaste? Så 250 är det kortaste. Och sen kommer 0,4 meter. Där är det nu. Men jag skriver från ursprungliga. Och det nästa är 45 centimeter. Och den längsta är 7 decimeter.